övning julgranen. Här kan alla spelare vara med. Spelarna tar två tag i en 45-gradig vinkel åt ett håll. Stannar, backar, gör en V-cut och sedan tar två nya tag åt ett annat håll. Stannar, backar, gör en V-cut och tar två nya tag åt det första hållet. För att vidareutveckla denna övning kan alla spelare ha en boll.